Jag har en klient som har blivit våldtagen. Det handlar om hat. Men vänta lite. Du avbryter inte mig. Hur långt är vi beredda att gå om systemet inte fungerar? Tror ni att vi har med Pierre Karnholds försvinnande att göra? Det finns en koppling mellan er och Pierre Karnholds sedan 1991. Varje gång telefonen ringer tror jag att det har läckt ut. Berätta bara vad fan det är som har hänt. Men jag vet inte mer än dig. Gå fan inte och komma åt den här jäveln. Jag orkar inte mer. Någon vid dig. Du är inte som alla andra advokater, vet du det? Allt tyder på att det är samma gärningsman. Du sticker härifrån, sen kommer raden inte bocka. Fattar du det? Vad är du letar efter? Vet jag inte. Än. Vad borde jag leta efter?